Hej, jag heter Anneli och jag bor i Lund som ligger i södra Sverige. Jag är egentligen kines men är både född och uppväxt i Lund och mina föräldrar flyttade från Kina för 30 år sedan till Sverige. Jag pluggar just nu på Katedralskolan i Lund, vilket ligger ungefär 10 minuter från där jag bor. Och jag pluggar just nu IB-programmet, som sägs vara Sveriges tuffaste program, men ja, vi får se hur det blir i slutändan. På min fritid gillar jag att spela musik. Jag spelar fiol, vilket jag har gjort sedan jag var 5 år gammal. Jag spelar piano, vilket jag aldrig har tagit lektioner i, men lär mig själv. Och jag spelar också i en orkester, där jag är konsertmästare. Jag älskar att rita och fotografera och jag älskar konst överlag. Och jag älskar att läsa också. Min favoritförfattare är Haruki Murakami, som skriver surrealistisk science fiction, som är väldigt bra, som ni borde titta här. Kolla in. Jag gillar också att titta på film. Kollar mycket på Wes Anderson. Och ja, jag älskar konst. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga, så hej då!